Det är inte lätt att göra alla nöjda, det är sedan gammalt. Det är faktiskt ett omöjligt uppdrag för en programledare att få alla tittare att älska det man gör och sättet man är på. Den senaste tiden har den rutinerade tv-profilen till det dom Paula Eby, 51, fått utstå en hel del. Några tittare har börjat störa sig på hennes beteende i rutan, framförallt när det gäller TV4, S aktualitetsprogram, Efter 5. Tillsammans med, Farmen, programledaren Anna Brolin, 43, delar hon på uppgiften att guida tittarna genom de tidiga kvällarna på TV4. De två har varit med från starten 2019. De har även med sig Axel Pileby och Henrik Alsterdal som två sidekicks. Mycket av kritiken mot Tilde har på sistone handlat om att folk tycker att hon är för egenkär och vill ta plats själv genom att höras och synas. Ibland avbryter hon även gästerna. Nu har även Anna Brolin fått en släng av sleven. Det var efter tisdagens avsnitt av Efter Fem som tittarna skrev in och klagade över hennes beteende. I grund och botten handlar det om samma typ av beteende som Tilde gjort sig skyldig till. Snälla Anna, sluta vifta med armarna och händerna. Sjukt irriterande, spänn inte dina ögon i folk du intervjuar. Ser inte programmet mer när du leder det, skriver en person på Efter Fems Instagram. Anna avbryter och spänner ögonen i folk igen. Otrevligt faktiskt, skriver en annan. AB snälla sluta att luta dig fram och spänna ögonen i folk du pratar med, kommenterar en tredje. Sluta älska din egen röst Brolin, uttrycker en fjärde.